Det här är en tandkrämstub. Så. En köket. Ja, och där, vi har, nu målar vi tänder lite. Det är tänder. Och är det här i mitten då? Här? Det är en tunga. Varför har ni gjort det här då? För att vi ska lära oss mer om tänder. Och vi är med i en tävling. 4C på Engelbrektsskolan i Örebro är med i Folktandvårdens tandhälsatävling för skolelever. Klassen har skapat i slöjden, diskuterat tänder och så har de skrivit en låt. Kariesen, den ska väck! Borsta och det ordnar sig. Jag har lärt mig saker som jag vet inte vad det var. Så jag visste inte att man fick göra 2 centimeter. Jag trodde att man fick göra 1 centimeter. Man ska lägga 2 centimeter tandkräm på tandborsten. Hur håller man en god munhälsa då? Så jag vet det att först ska man borsta tänderna och sen ska man använda munskölj. Sen ska man använda tråd därför man ska ta bort lite smuts i tänderna. Varför är det viktigt att ta hand om tänderna? För att... Annars får man hål och sen tappar man dem. Hål i tänderna kan ju bildas genom karies. Vi kollar det med en tandläkare. Gapa. Är det Annika? Ja, det är karies. Jo. Karies bildas av bakterier som man har i munnen. Men då bildas de när man äter söta saker, när man äter mat, så kommer bakterierna till. Mätningar från 1985 visar att omkring 20% av landets 12-åringar var kariesfria. 2020 såg bättre ut. Nästan 70% var då kariesfria. Det vanligaste är det att man får karies på tuggytorna. Annika tror att förbättringen handlar om flortandkräm och fri tandvård. Fri tandvård i Sverige, det innebär att man till och med det år man fyller 23 år har rätt till tandvård. Varför är det viktigt att prata om tänder då? För man, det kan vara bra att ha i livet längre. Har ni en bättre munhälsa nu? Ja. Har du? Ja. Hur då då? Jag borstar tänderna varje dag och jag glömmer inte. Gjorde du det innan? Ja.